これはちょっと当たりが浅い。ファーストファースト危ない。Whoa! Oh! I've never seen a springboard break like that. Ikke kun radio, et meddel, med en besked til Roar Hansen. Vara vänligt och kom för helvete ned och hämta de där barnen som skriker och jublar. Vi blir så in i helvete förbannat. Om ni inte kan hålla tag på dina ungar så får du väl fan gå och hämta den andra klassen. Och du ringer nu för chef, ja. Man ska väl passa på sina ungar själva för fan helvete. Okej, okay, nu fick jag inte taga, men du kan bara gå. Gå! Ja, det kan du förbanna dig på. Det var det jävligaste arbetet någonsin. Ska hela tiden masa och tala på mig. Tiden inte. Ja, det kan du skriva undan på. Vad de härjar och skriker med människor. Fan i perken. 3, 2, 1, stop! Oh my god. Oh my god. No. Oh my god. You're kidding me. Hey, Mom. Hey, say hi to the camera, Mom. Oh,